I Sverige är 53% av männen och 40% av kvinnorna antingen feta eller överviktiga enligt Folkhälsoinstitutets senaste rapport. Rapporten visar också att fetma bland kvinnor ökar. Enligt WHO:s definition är fetma ett BMI över 30, där normalvikt ligger mellan 20 och 25 i BMI. Fetma ökar risken för en mängd olika sjukdomar, typ 2-diabetes, hjärt-kärlsjukdomar som högt blodtryck, hjärtinfarkt och stroke, men också en del cancerformer. Det kan ha påverkan på kvinnors fertilitet till exempel, ledsjukdomar. Det finns en mängd olika faktorer i vårt liv som kan försämras av övervikten. Det är inte bara feta som löper en större risk att drabbas av sjukdom, utan även en förhållandevis smal och lätt människa med ett för stort midjemått löper samma risk. Jag tror att alla innerst inne vet hur man går ner i vikt. Det man sätter i sig, det måste man göra av med. Det är inte svårare än så i teorin. Men i praktiken så är det förstås mycket svårare. Och det här beror på vår livsstil. Vi rör oss för lite och vi har för lite tid att laga bra mat. Och därför så söker vi enkla lösningar. Men det finns inga mirakelkurer eller superdieter så som det framställs i media. Det här har blivit en miljardindustri och det finns massor av folk som tjänar pengar på det här. En del är seriösa, men det finns också vissa som är rena bluffen. Därför är det viktigt att man är kritisk till de här olika metoderna. Forskare har visat att internetbaserad rådgivning är effektivt. De internetsajter som har visat sig vara effektiva, de innehåller en strukturerad energibalansmodell, till exempel tallriksmodellen. Ett beteendestöd som till exempel matdagbok och möjlighet till någon typ av individuell rådgivning och feedback via sms eller mail. Grunden för all lyckad och bestående viktnedgång är en beteendeförändring. Men vägen dit är olika för oss alla. Det gäller att hitta någonting som passar en själv. Där kan måltidsersättningar vara ett bra stöd, som en kickstart för att få motivation och snabbt gå ner några kilo så att man kan också bryta med de gamla vanorna. Men utan någon typ av stöd, beteendestöd efteråt, så är det bortkastade pengar. Därför är det viktigt att man har antingen en internetsajt eller kontakt med sin husläkare eller dietist. Man kan också använda sig av andra hjälpmedel, till exempel stegräknare, för att peppa sig själv att gå lite extra. Utnyttja sig av all vardagsmotion, gå i trappor, hoppa över att åka hissen, ställ bilen ett par kilometer från där du ska och gå sista biten. Hoppa av en hållplats på bussen tidigare och så vidare. Det finns massor av motion i din vardag som inte tar särskilt lång tid. I första hand din husläkare som du ska vända dig till kan hjälpa dig med mediciner, och det är ett seriöst tillskott till de här andra metoderna. Sen om man har ordentliga problem, alltså lider av grav fetma eller fetma med någon typ av komplikationer, så kan man också få en magsäcksoperation. Det här är en väldigt drastisk metod och det får så att säga följder vad det gäller din mathållning resten av livet. Så det här är förstås ett sista hands val. Jag har 5 konkreta råd för att skapa en sund livsstil. Sätt upp realistiska mål, annars tappar du bara sugen. Ha inte för bråttom. Övervikt beror ofta på en liten viktuppgång under lång tid. Då är det inte rimligt att tro att man ska gå ner mycket på kort tid. Försök göra små förändringar i din livsstil. Då är det chansen större att du klarar att hålla dig i längden. Försök hitta en internetsida som passar dig. Och ge inte upp, även om du inte når ditt mål. För även en liten viktnedgång kan ha stor effekt på hälsan i längden. Nu har jag gått ner ungefär 12 kilo och skälet till att jag sparkade mig själv i baken, som jag brukar kalla det, det var för att jag satt på stranden en sommar och kom åt någonting och undrade väl vad det var. Ska jag be någon om ursäkt eller
Och då uppdagade jag att det faktiskt var mig själv som jag kom åt. Och då kunde jag känna, nej, nu är det nog. Min metod har varit att jag tog kontakt med ett gym och en personlig tränare som hjälpte mig att lägga upp ett kostprogram, ett träningsprogram. Och sen är det upp till mig hur mycket jag vill träna och hur mycket råd man har också att träna med den här personliga tränaren. Men själva grundupplägget har varit att jag fick hjälp av honom. Och han lärde mig otroligt mycket om kost och träning. Och jag kan också känna att den första man ljuger för, det är ju gärna sig själv när man öppnar kylskåpet. Men samtidigt så var det så skönt att man skulle inte stå till svars för någon. Men man hade någon som hoppades på att det skulle gå bra. Som man faktiskt någonstans kanske ville tillfredsställa. Och det gav mig mycket. Och då blev jag tillfredsställd på köpet, eller mer än tillfredsställd. Det jobbigaste med att jag har gått ner i vikt, det är att det har tagit sån lång tid. Och att man ibland faktiskt fastnar. Även om man är väldigt duktig med sin kost så kan man fastna länge på samma vikt och inte gå ner. Men den belöningen får man då kanske efter några veckor att man går ner ytterligare. Jag har gått ner mina 12 kilo på 8 månader. Och det tog lång tid för kilorna att komma på. Då tar det ju lång tid att få dem att komma av också. Och det tror jag är bäst. Det har ju inte alltid varit lätt. Men det absolut mest positiva har ju varit då att jag får en sån enorm kick av träningen just nu. Jag tycker det är jättekul. Jag blir upprymd i mitt huvud. Jag har ett bättre humör. Jag sover bättre. Jag känner att hela kroppen mår så mycket bättre. Det här med att behålla vikten tror jag. För jag hoppas att det kommer kännas lika bra om ett år som det gör idag. Den tillfredsställdheten, den skulle jag unna många. Yeah.